vi var bara små bär och stände hamnar. Och jorden ser spännande ut. Av magiska väg, gärna friska väg. Om vi kommer där, så gantar känns det. Och du enkla först här. Av magiska väg, gärna friska väg. Om vi kommer där, så gantar känns det. Och du enkla först här. Men kvar är magiska lappar i kön. Kvart olokan hittar böcker, de där allt som du säger. Soja, inte soja. Ta som uppbrotje i gandarkester och tappa i gandor. Nej, nu nog vi har slåss nu. Får du väl sända dig innan till man mös. Ska du välja allt som var färdigt så lappar det? Så, bror. Chilla. Styrka gående. Halima, kära syster. Hon bär kom till. Du varskar jag drömt om att åkna mig när de allt mitt liv. Det här var det. Det underfulla och magiska lamporna. Ävna och stort. Vi fått någon tog. Och i äckla gamla kinarutchen. Men som över borstor. Och i ölde. Här är mått mig till gamla kallar, Halima. I mått mig till i öllom öjmen. Det kom till er. Bara slappa från mig. Men kanske en annan stil. Bara sög. Jo, alltså var signa om böckerna. Jag fortäller mig som mått mig till lampor. Men det finner jag inte. Inte korsdag jag till. Nå, jag kör inte öjnasta klubb. Vi har så lapparna förstående att jag har ju med frumöte till den här kärbror. Lampan! Allt gärna för att bränta lampan! Roligare som all. Jag vill gå till vilka bäddar. Jag har funnit att ha underfått de magiska lamporna. Kvart! Fick själver. Nej. Du har alltid en lite om kraften i kunden. Men ta du nu först och suttja kan hon för att visa där. Ta förstå och få era tankar. Så Johnje, allt är oklart. Skutja, så allt mot mjölk. Ja, tål. Åh, stora kristall, höjde du med. Jag lojt efter lappen och ögonskatten den där. Skutja är den senaste fan av borster. Oj, möjde skutja, nu förstå och suttja. Hej, lampa! Jag såg inte lamporna! Stånd in en hättle. Men vad är det hättle? Lägg öra av kunna. Och för att häska där. Det må ha sån och ses det började gått självligt glasnett. Har du räknat med kunder? Ja. Hon säger mig det som är brännlig efter höjda. Hon täskar. Shallar. Och målar. Alltså jag ska gå in och shallar. Stånk till stora manadhall. Genom myskon och en tjobb på nättle. Ingången är här som en klippor flyr kring. Underfullt. Vad kan rätta? Kulan sitter här. Första trånkor. Aladdin att någonstans från Atlanten. Hon kan ha röjt sig. Så. Då är vi kommande. Ja. Hur kulan de kan tala för? För kan fäta under som är väl kulnar. Till då vill jag få nu uttala. Halima, du är så omätliga voice. Och jag skulle tro till livet och i 100 år. Men nu ser jag vilka som hade shamar. I shamar vi färra finna en trång. Se aldrig då i handen var riket till fångarna fång. Se aldrig hurra. Till skammar mera vi har. För lampan djävlar ball. Oh boy. Se aldrig hurra. Till skammar vi färra finna en trång. Se aldrig då i handen var riket till fångarna fång. Se aldrig
Hej Kvalke, velkommen til Shamar. Bøyren av bøyen og bøyren som alltid svever. Bøyren er alltid heter oss. Man nok svære hendt det. Løyda med. Herrer och Bárður finaste släg. Kanske inte börjas med avgörs. Tag ögonen och ta fritt väg. Men minst det är bara det. Välkommen till Shamar. Söver. Ska man söva med? Är alla kompisar genre? Ja. Sövande i svart häst eller kontur. Så är det sövande. Finns det mötte gadgeter. Så är det sövande. Husbandar. Du tittar på vad jag. Vad jag säger är spännande. Kom, söver. Och väl välkommen till en smatterönt ganska. Speciellt förresten Jukkan ser där. Ja, om du läser för där. Så över en mus och katter och kroater och ägg. Så är det. Så är det. Han kör mörn på något där. Jag ska bara söka med. Tjej, vad sa du? Ella. Ja. Vi bästa solrätten. Det är på att jag bojtsatunnan. Aladdin är så tjackar. Aladdin, hur vill du hamna med? Vi känner ett har simpat. Här sen chaufförer. Fettumsången, mörsne och tvackle och... Kameraman, inte finner mig på Lakjuni som var. Klockan ska handläggas. Jag följer av mig heter uppe för jag latten och ge. Ja, men det var Markon tog sig stäka så eller kunde här i Vad tycker jag måste ta sig? Är så möjligt att man måste upp. Jag kommer att förklämma och tänka alla sådana chatrier. Aladdin? Jag såg vad jag vatten. Du är väl bra i om sådana du är väl bra i vad jag. Jag tävlar att nu gjort. Hetta! Ha? Du har lagt ett ägg? Hej, ta med det så väl. Jag känner att jag trycks så väl också.
Han sett hål i skjæli og drutje etter blommene. Jeg sett hål i skjæli og jeg vil ikke sette det ikke så i mitt omdømme som gode eier sørgene. Du spilte i antler av en. Jeg er ferdig for litt. Jeg er ferdig for litt. Så skjønner jeg som skratt med ganger inn i her. Man skal inn og syte og i boer. Og hikka det som vanskelig for en fyller, kvinna som porselen, arbeidsmarkert om ham, mångfull frie. Han skal inn og syte, omgått og kjøtt. Aladdin. Nei, ikke han, at han lusa kjærlig, John. Han snakket med meg med deg. Aladdin. Det er for å klare, og det sløyder mot seg for øyrene. Når vi ikke omtatt, så er ikke jeg leie sett Aladdin i boer øysten. Pura samtår, inn utan báðum. Han er ikke rett først. Aladdin er ikke yverspurt, men han har godt hjertelig. Säg det vi inte! Sitt här med skotten inne. Så det är dig om och mångfull frie. Men hon väntar till grön i slöten. Snakker sa han. Säg det! Det är vad kan skicka åt och försöka sig! Snakker sa han. Alle sa, slappa nu av. Skamma du dig ikke, før du er skikkelig smapa. Du var ikke storutlaven. Kjemmer da? Ser jeg deg storutlaven. Tack för lossnandet, inte en Nicholas nu! Tack för lossnandet, sa han. Annars så börjar stink och skruva jackan här. Och tack för det lossnandet. Och vi fäller! Tusen för år sedan. Jag visste att 10-8 är bästa och läskigaste ett jag var. Jag fick killar. Ville det inte täcka det som jalfri. Jag ska åtgärda det för det! Han har inte pengar för er! Täck det är att bevita alla samma fyrtjur. Kär mörder, pärstalla. Det slattar övrigt, men det kändes säkert om med din syster. Jag snackar som Milja så en övrigt och Andreas liv. Du är med dålig apparat! Jo, for bedre. Det var alldeles där, det här frågskärnan. Det var snart sagt. Det var Aladdin.
ligger nästa höjd. Och till vänster. Det är inte farligt. Jag har inte det som jag ska. Rättvis är alla attacker. Det är det låter som en äppa. Jag ska inte säga vad jag kan göra. Det var sticka och skruja. Men sån är att hatska din här. Förra är det läckna trötjen. Åh, din pappa! Det är inte kint här med Jakob. I oppmanns här. Oj, fattig sölig kvinna. Vi säljer grönmeter och surrätter. Och er syster alltså? Är vi hit? Så jag står för inne. Och sen var vi runda surrätten. Antingen tycker jag hotta konga eller böllebyr. Antingen. Du känner inte Aladdin. Han ger just det han råd till. Du är inte löjv att inte alla är Natta, jag vet. Det är långt. Långt. Hur är den större? Låg. Du spyrs en lägga spurgameter. Skotting är det sumten. Nej, så inte det frågarna. Oj, vad är det sträcke? Det är hetje. Åh, hetje. Shit, är tyst. Jag ska sätta till svören. Det är också ett ungdomsvärd just som slags jeepla eller så. Lusa lossa Petter! That's what I Jesus you now. Everything. Läs ord här. Så det stänger du vinden. Det är strängt när man inte känner han där jag skriver så. Ja, hon är gott nog så. Det ångade så gott när jag kommer. Och så förvidna suttja. Och det skulle vara på lasten där över. Ser det istället för ska giftas. Mamma, vi får att du skruvanterna. Ja, det ska säga mig. Och annars kommer är Sara och Sola vart att vi känner John. Och tack för att i bara står uppe. Jag är med gossjus på halsen på det här. Fast tycker. Har du visst för att hon inte tycker det? Aladdin, där är det. Vi har sett fickorna på mitt hem. Win-wina, lullo, gud och vet. Win-win och känna med.
Særlig vidja at siga små, flyga sjåne at switcha far. Ja, fyra som verkar damer och en sån där. Hinnar galt, det är som lagt man smöjligt filmen där. Han är i landet som lägger halvfyser. Alexander, kom till mig turlej. Du sker mig turlej, för så omgått det de har att vi lögna. Och så jag vet att jag kan turlej så skulle det ta ut. Maybe. Kanske igen. Kanske nöjd. Det kräver annan på. Och här efter kan det döjt att ta det. Ja, är fallande. Kära tackar. Det är så tala med kärster. Vet du lite på? Det skulle gifta sig, va? Nej, det är älskling. Jag säger att det kommer annan på. Inte förstyrra, bävor. Men det är väl inte gifta sig allihopa? Men ser man, är det till att jag kan sova samman? Det säger jag gott. Jag ser pastor familjen nu. Hoppliga är så för små. Mamma drömmer att det var min favoritfärgning. Ett land. Så plockar en av familjen där de samman. Slunningar, färgningar, puttningar. Det får fnattas. Familjeägdas. Men du känner något som slår sig. Oj, nu får du så be om det. Kan inte bilda bönar om den här sminkprocessen. Oj, och kvör kanska. Men det här kanske betyder att oj, kvör en chans. Ja, kom här alltså till. Chop, chop! Till kan man säga tierradig. Där skulle man komma fram. Som tierradig nyser, tierradig. En läs ord där, så det stänker ur vinden. Det är strängt att banda inte att aldrig döja spelprinsessor. Oj, struntade! Marschnell! Jag vill inte, pappa. Jag tror inte. Det där är du med. Jag vill inte gifta sig med pappa. Han är så törr och så tabblig. Och då ena som också om till jag sitter sådär. Flödelägg och där figur. Alltså, är det tätt i staven då? Ja, och så sa han maten till barnen. Va? Ja. Så jag sitter inte i mål om han har en pjärd. Jag hade inte så gysligt största av det idag. Inte tror jag. Allt man får läsa. Så
Laknan fyrir að veita að fyrir að enda góð. Mamma you tjater I leian Jesus, så gøva ikke stuga flettu Nu hade du typ bara för palatsätter och så. Du kommer säga något. Nej, nu var det bara. Man får det pura så. Det är riktigt det. Först öl. Det får allt när vi natt. Det är den här. Jag känner det så för jag gifta mig precis. Men så bär det kan så frias. Kærligheter, Aladdin. Hej då, dronker. Ja, det är. Jeg kom lengst fra. Jeg la ikke en dronker. Aladdin. Hvorfor skal man skrive dronker? Jag är vatten. Jag inte vill äta vad jag sa. Så är det du? I 8 kjent egna namn. Og I mener bestemt at det menneske jeg later hjelpen kommer. Så sier Gustav hva sagt. Gustav? Hej dronker, løy deg deg. Aladdin, blåa min blåa, sommerkære blåa min. Sier meg Aladdin, jeg kan inn. Du har bort lekkjent deg, jo. Hur känner jag bort jag? Jeg kommer lengtvis herfra. Men jeg kom natter, for jeg finner meg nækka som mer serda karst. Dette? Jeg har Aladdin, alt sønne tog. Kommer du, kanskje også det blir rygger? Tror det kostar mig detta? Har du lyst til å tog? Annars har du ikke. Hon har tänkt på det så här också. Alltså, jo. Det är verkligen flott, du. Men det gillar du med om och nelar. Ja, men... Sättna, tog in er dörra där. Väl er tog ut. Jag har redan fått att gå rätt på rygg. Kan du ha lagt sam? Skriva det. Han har examen skriva det. Han är en grom och bråd hjärta. Först är minst en kloka förresten. Det är så svårt. Du, hur är det? Röjden får oss nästa tog så faktiskt läser oss lägga om. Så om du inte känner så ska vi... Kom så, kära brorsoner. Efter man har sån och ses väl en heltid där var det. Allvarliga. Först så mötte min kommande bror. Som pappa var den jagar som jag just gjorde. Och nu behöver vi röjt röjstgången sam. Sunnedagsskola dronker. Färdig om vad jag säger alltid vad jag ska fäst hållt i ögonen. Kanske var det Joris att alla gak. Han har varit på kölna då, va? Täs, men vad det är. Jag finner. Och I Manadalen. Och I Manadalen, är det här betyder det? Det är alltså kilometer efter gänka. Och ett budget tosta, och det är samma is. Ja, men det må lära dig att köra tosta nu. Ta han finns I lamporna. Jag tror att de inte är så galet, det vill jag. Du tar sig alltid för att sikna lamporna. Det sker, det är så särligt vid det. Ja, det är så särligt. Shhh. Han var idag inte. Vi har som en tror inte allt upp, ja. Han har först sina lög. Ja, vi ser det som det är så för en oss, men det är pappa på sig själv. Jag har bäst någon att vända vid. Vända vid? Vad är det här du säger? Vi kan inte spela för ett lapp, det är självvård. Det gick ju väl att det kommer ner till ett känt oss att göra. Instruerað, rubiner, safirer, diamanter, guldmynter, periller, allt kom också där. Och så känt oss att göra lamporna. Men
skunda där tjänar han. Skill du? Kom skunda jag, kom! Kom bara fan i sig! Bäst att få nyss dig, pappa. Som sagt, det var ofärtligt övergrepp i hjälten. Du kommer tacka akkurat att du har hållit till. Men tack först och främst lamporna. Det är så mycket till dig, pappa, inte? Det ser ut nästan något. Egen av mig säger myskre. Jag tar. Jag ska ta vakt åt mig och syrka för er. Alla luncherna kommer nästan av och snurrkände. Röpa den här lamporna och minst nu till. Först tar du lamporna. Vem styr med det? Pappa, vad gör? Vem ser lampen i lugga? Hur läxar man då vill? Alla sal. Vi ska komma in här. Det är spräck ganska. Jag måste nog se att det också är kloka. Men han har lampa, han har så särskild lampa. Särskild lampa. Alltså så. Det är det. Jag har lamporna. Pappa, vad gör? Jag har lamporna där. Häv dem här. Jag har den, vad gör? Fyra nummer. Tjena! Lampar åtta och finns det nog inte i chatten. Tjena som har sitta och lamporna. De är nog fest. Av det taget sett nu! Vi späcker några större på munnen. Tack för jävlarna kör. Färbära ongen vånir. Färbära ongen vånir. Bjargan ur där sjálvum hugsa og jo meg. Bjargan ur der sjálvum færlegna ved. Hurra ståndar ongen vevur ut. Hurra ståndar ongen vevur ut. Bjargan ur der sjálvum hugsa og jo meg. Bjargan ur der sjálvum færlegna ved. Ja, du det sanne vinor, og I bedre vinor fra. Ja, du det sanne vinor, stora, stora takk, jeg sier at det första väl i vinen att ta. Men hon har lagt på. Hur den har fått hästlappen. Sänd den här.
Ta farvel til Naka. Woo! Tusen takk for det. Du var ikke så veldig så norska lampene. Altså i 2000 år, 20 minutter og 13 sekunder. Velger. Her vil ringa lampene da. Hvor er du? Jeg er tomte. Hørs løsene. Du. Nothing som er. Du vet jeg, du vet helt jeg dæver. Så, du vet jeg tror ikke. Så, kan vi dæva? Kameler, godt, diamanter, vedstoffer. Hva skjønner du? Jeg er Aladdin. Aladdin. Kan jeg kalle han for det? El? Du må kjenne menn om i filmen her. Etter jeg betrykker, hva er for hva? Er det halvre? Hva er det lappjant i? Har du ikke tror ikke? Bingo! Det er flotte for fremsmerket med de fotballplater. Bingo! Hva skal lappjant i? Hva så ikke vært en fløyre? Tror ikke, men så tror ikke riktig. Det er ikke morgen. Man kan ikke fløyre, ikke dø. Ok. Det er det øya jetta. Og så møter det vel. Dame! Men, Rikmar 2. Jeg kan ikke få nærk på helskolen. Og, Rikmar 3. Jeg kan ikke også nærk fra deg. Trykk meg, jeg har prøvd det. Du kan det en lapp i andre. Du kan ikke gjøre det, du kan helst gjøre det. Jeg vet ikke hva som er faktisk som er. Vent skal man høre en helt i trøyne. Kom her, skal du vise det. Til Samarbeiðið! Aldrig man kan tippa. Jag körde för mörkt att här på nu. Åtta lärer det. Ja. Hos visst annars jag får komma till som är på den gissnande vägen. Kristallbryllan. Det är som att eja och ser allt. Ja, men så var du akkurat har sagt. Jag har sagt det fer efter fer att du drinkar sina där för att kosta där det. Och jag är rätt totalt. Jag allt här bråkat du. Allt rätt! Du är ofta du spelar strönsen upp. Du har haft lapparna. Jag vet, men någonstans kan det inte höra så. Om jag ska nämna, nej, det ska inte. Fer okkara och Shamar, det är inte mer spilt någonstans. Kan man det? Kikki. Redo? Jasmin, prinsessa. Oj, hon är omnäckad jävla veck. Loven säger att hon ska giftas innan sluttar tog. Ta hon giftas vid det nutje sultanen. Så säger Loven. Shamar är en rygg boy. Vad är det man har valt kunnat ta med väs? Det är virtuos om att hon ska giftas och nu tar akkurat. Allihop på den. Det är det som drottningen inte. Jag kan visst inte gå i allihop på att jag uppfyller sig stjävan locko. Ettla borrar i Ojtran och Fliko. Ja, möjliga kan det nekver. Men låt oss släppa fram av. Jag tål. Du ska se det gott här på kärstestrid. Jammar, prinsessan och djävur allt fall. Då får jag på en. Säg aldrig hurra. Ja, och säg aldrig hurra.
Säg, att de också lite. Jag säger oyster och sandaler. Och snacka högt. Säg silkjol på sig. Och dattlar. Vad säger du? Ska man dattlar? Jag vet inte vad det är. I sägs när vi snitt. Ser du snart inte det där? Jag får inga silkjol. På en av silke. Att det sampa boy. Jag visste att det ser du snäga så det gick. Perler boll. Det är så fikor. Att det var dattlar. Du det var veckor. Oj, kan vi ta det? Så vet du sist nå. Skott nog det snäga. Jag var med av som ser accessory till småkände. Jag vill inte se du snäga. Det var inte det var inte vägen. Eller så inte det. Jag vet inte gott. Jag var skräckad och kom där iväg. Till när hon ringde förvägen. Släpper dig nästa av gräsarna. Jordrötte och grönmöte. Jag har kål, jag har selleri. Är det goda mamma? Hälsar skotset. Gålarrötter, jag har gålarrötter. Det bästa goda är öppna chamar. Lite omkat i sig så lojt. Han ska löra bättre morgon. Det är så sväng. Du kanske blir en sväng. Det är väl kallt, selleri, goda. Och så är det. I är en häst som kan äta och äta lite surrötter. Och en kanin som kan äta kål i övrigt. Och som är här i smara kullekra grillbrunch och soj. Amma, Nilla. Det är lappen. Och nu är så jämmerkär jag med söner är så vinnerlig. Och de har hållit sig på gamla om med sina pengar. Måste jag över mig, Amma? Jag vill just simpa. Han gammal det. Så som man somnar, ja. Och jag vill en troligare andra för. Alltid äventyrar vi. Jag mötte en gandagatte. Gandagatte? Ja, han säger att pappa var inte samma. Botchen jag pappa. Uppe då den här onkan botcha. Jag säger öjsna. Här är öjs med de lappesna vid hättle. Slapp av. Kanske hättle. Hättle vid lappen, Inger? Ja. Så jag gamla snittna lappar. Det är en sliten lappa. Det är en livande lappa. Aladdin gå. Här hånger också samman tjata. Jag då slir att jo hela kväll. Här är de! Cowboy! Du fräcker på gården med dem! Cowboy! Cowboy bunting! Kom igen! Att det flyger trobelöjgar. Du måste ju köra samman. Jag vill området tänka vuxen på det. Gandagattlar och sämpa. Det kan ju också ha mig. Ja. Du ska glömma att gå och snittna lapparna. Det är bara en sliten lappa. Ska jag visa det då? Kan du alla? Vi sitter på 2 sätter. Jag har 3 sätter. Säg att det är extremt samma. Säg bara att du inte klarar det. Ja, men... Kuller. Men det finns inte kuller. Okej, 2, 3, kan vi tävla? Fatta väck! Han är blavor och börjar nästan. Säg, att de också lite. Jag säger oyster och sandaler. Och snacka högt. Säg silkjol på sig. Och dattlar. Vad säger du? Ska man dattlar? Jag vet inte vad det är. I sägs när vi snitt. Ser du snart inte det där? Jag får inga silkjol. På en av silke. Att det sampa boy. Jag visste att det ser du snäga så det gick. Perler boll. Det är så fikor.
Ziskatrøð. Skott nok, det er ikke jeg vokser med av som selger accessorer til småkjenter. Så vil ikke at det ser du snakke. Du må ikke tøyse det, det må ikke begge gjøre. Eller så ikke det, Tega vet ikke godt. Jeg var skrekkjende kontan i vei. Til jeg var ringt i farveien. Slipper du ikke neste av greisene? Jordrøttene og grønnmøte. Jeg har kål, jeg har selleri. Her godar, mamma. Her skal Umsett. Gålarrøtter, jeg har gålarrøtter. Det beste godarna i öppnu, Shamar. Vi tar omgang til seg så løy. Han skal lave bedre morgen. Jeg er så sveng. Du blir ikke mye sveng. Vi laver kål, selleri, godarter og surkler. Jeg er ikke en hest som kan leta og enda litt av surrøtten. Og en kanin som kan leta kål i jævlig. Og som jeg har innsmaret kulling fra grillbjørn så i. Mamma, Lilla. Det er lappen. Og nu er så jammerkær i ommesunder er så vinnerlig. Og de har holdt seg på gamle ommesunder. Penkjør. Hvorfor er jeg over, mamma? Jeg vil ikke simpel. Han gammer det. Så som han sommer, ja. Og jeg vil en troligere andre før. Alltid eventyr vi. Jeg møtte en gandagatte. Gandagatte? Ja, han sier at pappa var ikke sammen. Botchen til pappa. Oppetøyen har jeg omgang botja. Han sier øyne at det er øyne som er noe lappest av min hettle. Slapp av. Hva for hettle? Hettle min lappen, jeg er. Ja. Så det er gamla slittna lapper. Ikke en sliten lappa. Det er en livande lappa. Aladdin gå. Her honker åtte sammen tjata. Jeg då slir at jo i et lakve. Her er det! Kjøvor! Du frekker på gården med deg! Kjøvor! Kjøvor, Botting! Kom igjen! Atte flere trobeløyger. Du må styre og kjøre sammen. Jeg har jo området ting å huske om alt, jo. Gandagattler og sempa, det kan du også ha meg. Ja, du skal glemme de gamle slittne lapperna. Det er bare en sliten lappa. Skal jeg vise deg på? Kan du hava? Vi sitter på 2 kjetter. Jeg er 3 kjetter. Jeg sier ikke at det er ikke stemmer til meg. Jeg sier bare at du ikke klarer det. Ja, men... Kuller. Men jeg fikk kuller. Ok, 2 kjetter, kan vi ta hva? Fata vekk! Han er blaver og börjar ned slittna lappor. Du skal være bench for jomma. Jeg tycker ikke på at det er veldig lappjande. Ikke der oppe, du skal bevise det. Katt. Og jeg hadde drømt om kulmer fra grillbjørn til søvn. Ja. Starta er gamla i fortøyre. Du har det jomma. Ja, hva er det? Ja, men Kaja. Skal vi gjøre? Ja, da vet jeg ikke, man skal støy man gjør så vel og få testa for løyve, hva skal vi hava? Hallo, Gini. Jeg finnes det kulling, chips og alt og løy. Ja, takk for det. Du snakker her, bra? Det er en veldig andre. Det passer. Se om det passer da. Jeg ligger jobba, du. Klar. Bare et enda var like godt. Altså, det er gøy. Det kommer til frisyrene. Min amme. At ånder. Just som vi minnes fra gamle døver. Og at jeg ville sore og frutt. Tenk bare bakken fra det, Gini. Jeg skal ikke det jeg bruk for det. Ja, hva er det? Hvor er det, Shamar? Det er jo
Oj, man, jag tror så. Ja, det är så säger det ju. Det är fan, du vill check för jag. Oj, när du gör det så här. Ja, det är så säger det ju. Du har det för att till att vi mån. Det smider sig så. Jag kan chilla igen. Ja, oj, det för kan. Men så är det 4 månader. Jag vill se. Oj, det går ju så här. Har du vad det sa? Oj, det behöver en chans. Är vi en chans? Och jag vill ha filmer med prinsor. Självande. Nå, då är du kjauter. Kan du ha? Kanske det är väl en prinsröst som är klar. Dama. Extra så. Klarar du jävla? Självande klarna. Det är väl sån där prins. Är du visst det? Ja. Är du pura visst det? Pura visst det? Ja, jag är pura. Pura visst det? Jävla prins! Så far så gott som tid vi till. Tjutte blir kvinna, tvående par, en India, och en afghaner, har vi bönder med jag spelar så. Och spyttla tojorna. Han var med oss och gör att möjliga bildprocessen totalt takning. Nu och landa skit. Nej, för mig allt. Jag vill gifta processen. Så ska sen. Jag brukar alltid få en fik. Och färdan var 1000 götter i ja. Är det grejer som vill bära fram med bönder? Jag säger det alltid. Lämna säger och lämna säger. Tror jag bara inte på vad de gör. Ja, men han får ju säga. Ja, men säg det så. Jag går köra. Kör på, man får göra det. Boja. Får du mig? Är jag långt nu? Jag kan inte bara så. En appa. Och så bakar han slappnar håll, ne? Finns det inte att bli hundtag upp i där kruxfulla för gifta sig processen? Det finns en Kina att det var i 20 Klaksvík att det var i Kjelsund och det var bara pryttot. Hur har han chans bitte? Alltså, no friggin' way! Hur Afghanistan fick er och i Gotla och gröna skog. Och kväckans tus bjöd Peter. Jag bjöd alla min kärlek av Jesper. I kan ju bjöd kärlek av guld och grön i skog. Röka ganska länge, men kärlek är det största. Han är vunnen. Kärleka, för kan inte känna mojda. Kärleken är vunnen. Guld och grön i skog. Falla bort, men kärleken är största. Största höjden. Guld och grön i skog. Falla bort, Men kärleken är största. han är vunnen.
Och så kan vi ljus. Till prinsessorna ger vi allt med kärleka. Men till tecknberg tycker jag tecknar jag här. Tada. Är vi bländade alltså? Så dålig svigersånger. Aladdin började vid det sa att så var det pura viset Johan som nattjärn hos mig. Jag spelar inte helt med henne. Man är nog mot så är det så går det hos mig. Det kan inte du. Ja. Men så är det törst. Och ja, här ska prinsessan Mikva. Ja, säg det. Ja. Borde vara på Mikva. Det är alls inte så. Att den hela palastötterna. Det här var ett halvt och mätterliga fantastiskt palast. Det flottaste, mäkrat. Jag har ju spått nu. Men det ska få det byggt som tjoltast. Okej. Du ska bara spela på någon som känns som palasset i livet. Ja, men det är inga som mer. Fatar är fint. Jag tror att det är tjejer, va? Vi ska ha oss lamporna. Imorgon. För att gifta sig på rösten. För resultaten som är. Det var publicera Aladdin. Men inte ta. Inte ta. Inte ta. Så är det säkert. Du ska bevisa det. Ja. Och jag hade drömt om pillen för Pedro och Sören. Åh ja. Starta gamla förtur. Du har det om. Jag har det. Ja, men Kaja. Ska vi göra? Ja, då vet jag inte om jag ska ju konstnär så väl och testa för löjlig. Jag ska vi ha. Hallå, Gini. E5 sådär kulling, chips och allt då, eller? Ja, tack för det. Du snackar här, bra? Det är en väldigt ante. Det passar. Ska man inte passa där? Elig jobba du. Klart. Bära ända man igår. Alltså det går. Du kan inte frisera det. Min amme. Att åter. Just som vi minns från gamla dövar. Och äplat jag vill sore och frukt. Tänk på en backa från det, Gini. Det ska inte det jag bruk för det där. Jag var det. Umskrivað, det är vi här och Luja. Det är som säger det ju. Så fyra skriva på mannen. Jag tror så. Ja, det är som säger det ju. Det är fan, du vet för jag öjna för att köra här. Ja, det är som säger det ju. Så man det för gå till att vi mån. Det smider sig så. Jag kan chilla igen. Ja, öjna för kan. Men så blir det mån. Jag vill se. Umskrivað, det är vi här. Har du något så? Oj, ni behöver en chans. Är vi en chans? Vad är med alla filmerna med prinsor? Självande. Natt du skjuter. Kan du ha? Kanske det är väl en friskhet som är kvar. Dama.
Engsta så. Klarar du göra det? Själva du klarar det. Vi kommer så där print. Är du visst det? Ja. Är du pura visst det? Pura visst det? Pura visst det? Ja, jag är pura. Pura visst det? Kommer till print. Så far så godt som tid til. Tjukke besøk kvinder, tvøjne par, og en India, og en afghanser, har vi bønder om deres bibelsasår. Du spytler tøyene. Han har lavet sig til at alle mødre blir processen totalt tåkelig. Nå, og landa skilt. Smøy for meg av. Jeg har ikke gjort processen. Så skal se. Jeg prøver alltid til å få en fri. Så ferdig, vi har 1000 grøtter i ikke. Er det ikke som vil bære frem med bønder? Jeg sier det alltid. Lavet sier og lavet sier. Du er bare ikke på meg å gjøre. Ja, men han får ikke si. Ja, men sier det så. Jeg kan ikke. Kjøre på, man får gjøre det. Boja. Får du meg? Jag är lantur. Jag kan inte äta det så. Ja, en appa. Hvordan pakker han slapp med rollen, Finns det inte att det hon tar upp det där Klaksvík för gifta sig processen? Det finns ju Kina att det var i 20 Klaksvík att det var i Kjellsund och det var bara kryttot. Du har kan chans, Alltså, no friggin' way! Ur Afghanistan fick jag och i Gotland och gröna skogar. Og kvekkens tusen bjøver pilter. Jag bjöd alla min kärlek av Jessica. I tau je bjöd kärlek av guld och grön i skog. Röka ganska länge, men kärlek är visst han är till prinsessorna ger vi allt med kärleka. Men till Tikkumberg tycker jag att ticknar är värd. Tada. Jag spelar inte helt med henne in. Man är nog att komma ut så är det så går det till smink. Det kan inte du. Ja. Men så är det törst. Åja, var ska prinsessan Bikva? Ja, säg det. Ja.
borde det vara Fuglfjarða. Det är alls inte så. Att en helt palast i toucherna. Det må vara ett halvt av mätterliga fantastiskt palast. Det flottaste näkat. Jag har ju spått nu, men det ska få det byggt som kältast. Okej, du ska bara ge sprit på någon som känns som palasset i livet. Ja, men det är inga som mer. Fatar är fint. Jag tror att det är tjejer, va? Vi ska ha oss lampa. Jag må ha. För att gifta sig på lösning. För resultaten som är. Det var producera Aladdin. Men inte ta. Inte ta. Inte ta. Så vi stäcker. Spännande jag vita, jag hända med fel. Inte dick och lov så han ända vi och skojr flera skil. Jag inte tid av vi och skojr flera skil. Inte tid av mig. Ja, men det avvärdet inte innan nu. Wow, vad flott. Ja, det är fantastiskt. Ja, det är väldigt kul. Oj, Jesus, säkert flott. Ska ses. Söver! Det var söver med att de möter söver. Du har brukt för såna här show, det är inte spännande. Jag hämtar som en avtryck. Har du sett på det så otroligt? Jag menar, Aladdin. Ja, brukt runt. Och jag med Bárður. Detta, prins och charmar. Hej, om man vet att man får det fri. Chips är det smidda där. Nej, men det här är första vägen. Jag bara inte prins som fick för lättring. Så ligger jag. Ja, nu är det rätt. Hon är magnificent. Åh, den praktfulla var. Hon är bara så läcker. Ett dyrkarna. Ja, och så tannar man på nere till Ljussteinen. Så näker på nere och hälsar Bárður. Bárður. Plus! Vi kakar där på någon. Chop chop. Marsch
talar kan visa som mat mycket folk till det. Rottegötnar. Näkar lite näkar skrabbel lite äter på det bäl. Rottegötnar. Rottegötnar. Ge mig plats. Ja, du stoppar gott det. Ja, kom och stä. Jag också gott det. Kom och stä. Ja, men kom det början. Som med och säger. Du är Skúla. Det är som det säger Jasmin vill jag ska Aladdin. Aladdin vill jag ska så säger Jasmin. Så allt Sverige. Inte skilja alla fattiga kärringar. Kärringar är ju värderade. Hur ska i värderade? Ett last du ska se. I bara värderat. Som sagt, kärringar är ju värderade. Hej vi kunde att han så hatig. Så tar han för visa smått mycket bort till det. Rottegötnar. Ge mig plats. Söver. Det var söver med. Alla möbler söver. Ja, söver andra. Vi inte till hästen i bonchen. Så är det söverna och prinsen. Giftes vi gamla chatten. Så är det lika söverna och husbandna. Vi giftes vi ja, vi har kronor. Men det var söver med. Shit, det sa det. Har vi så tanner att du kommer här? Jag kan nästan inte trycka det. Det är som en dröm. Det är ju som grannar liksom sett dem. Att det är så tråkigt för sig blöv att det räcker som helst. Och jag nästan tror dem. Det är skamlöst. Ja, jag först att se Lakjunis forskning. Köplas! Vi kallar det bönon. Tja. Maxnell! Nu är det. Alltså jag har dig sultaner, eller har dig sultana. Nu är det. Så är det nu. Vad kan vara det? Jag vill länka för sig till att tälja. Det var bara att det var en extra läcker rum. Kom säkra kaffe i som var väntat ut för första gången. Helvete alla pappa. Ongen är bilden av mig. Mina mening. Jag skulle gifta en process med bara sultaner som var. Så jag kan inte till på att jag bara flyg för ditt och det. Ja, först grej. Tack upp. Och ska gärna. Det var en sån är att faktiskt ha till att ha det. Aladdin, vill du gå med till palatset jag där? Ja, alltså vad är det att bli gjort? Jo, men kvar för liv jag tror. Så är det alltid också med kanske bäst process. Häftar var det nästan runt för att göra. Ja. Så hugger jag kanske ha en bågång ur marmor och lite springvatten vid röjden källvatten i kvörden. Nej, jag tror jag sannligen perfekt med dötterna. Men det var ett som det var på det sätt. Vad det gör alltid. Det är att det är plats där det är färdigt. Palatset ser ut som ett uthus. En tjattla så gott det. Om Mikael. Förresten, allt som har landet har gjort. Kan jag vet ösnen över vår familj? Ja, men det är ju som miljö. Ja, det var bara. Det var perfekt fel. Han är ju sen så där. Tidigt där. Tidigt där. Två. Och vi poppa. Ja. Nu så. Jag har otroligt att fixa plan för sig. Har jag hämtat mig så ska vi visa dig man lutlar. Yes. Till oss här. Det är lustagare. Ett av som du kan se. Fjärde Blumengarten! Det kommer allt på sortja. Man får det på faktiskt titt. Har du för lejan? Lycka här. Sean Cancini jag ska gå bort så det. Nu är det boy. Vad ska du göra? Do you wanna build a snowman? Jag bort så jag vill lyssna.
Alla bortsna, fra innast til luktast, ovast til lias, fra takta, fragda, sjálvan klarna. Men så tredje at du ikke får brødninger. Du skal ikke kjenne deg trekka, en tøyma kanskje. Nei, 20 minutter. Det kan jeg stå skjær på. 20 minutter. Så får jeg si oss ut han at Brytlet skal få fram i det. Vi er om og nødde 4 av versene. Amma! Neva! Om jeg så vil jeg tusenar, så var jeg alltid noen som ikke øtlommelig så bortsett. Ja, altså mamma til Sultana sier at bortsett var så stort og ikke nekker vi safir. Hun er støv. Hun så vakker, hun var helt utrolig. Og la du bygge av stor. Så mye heldig. Jeg gifte seg til personen som jeg elsker. The love of my life. Ja, hei, jeg bare funnet øynene av Aladdin. Jeg gifte meg i Aladdin, selv om han er i fattig. Hva er det du er med? Hei, du bare se at brøden senker min. Først jeansene er gull kan samarbeide som ekte en kærlighet. Forstå? Kærlighet, for kan du kjenne møyre. Kærlighet, er vønnen meg og grønne skjønner. Fana bort, men kærlighet er støstor her og vær. Det god lå grønne skjønner. Fana bort, men kærlighet er støstor. Lät den gamla lampor få en och chatte fyra. Lät den gamla lampor få en och chatte fyra. Krøta? At det er en god søvnene på de gamle lappen for lukkje. Det er den gamle feilen. Ja? Bestemt 20 år da. Men den lappen, hun er så gammel. Synes jeg at hun vil ha henne. Jeg vet. Jeg skal vinne en nødvendig lampe. Vi er så sønn til å komme inn. Som du vil, Jasmin? For jeg tror han på meg når hun kommer. Du er ikke, Jasmin? Ja, jeg vil ha med bordet ikke for det. Enda vi kan jeg sønne på noe. Her er det, Jasmin. Jeg synes ikke det. Du har salær? Jeg tror det. Jeg hadde 1001 gøyske. Her kommer jeg sære bordene og alt som til dør. Altså, har du dratt? Ja, det vet du hva det har da. Lät den gamla lampen fra en nødvendig fyra. Ja, men så hadde jeg vært pjoleret. Hva er det til her for jeg sier om lampen? Nei, Nei, ikke for jeg så ikke hva det er faktisk der fyra. Hun var ikke på en dørklipp, hun sendte vi just ved hessemøte. Kanskje nå hadde jeg ikke messa. Altså, du vil ikke gå i det sin utjo vi etter gamle rustpekte? Ja, det er må en måte. Nå er det gammelt. Du er ikke måte. Alle borden det er det. Ok, jeg tar det, ja. Jeg vil ha lappen. Hva gjør du nå? Enda lampan gjør meg, enda lampan gjør mat, og jeg er henne i halden. Om shit er for skott, alt mot liv i helvete. Kæra etter der, og nå tog for kvoiler og i ånden og jammer. Og ned moin, lampan og ned moin, ja, og ned moin, lampan og ned moin. Du er moin, kæra lampa, du er moin. Det er nemmer det. Henda lampan gjør meg, henda lampan gjør mat, og jeg er henne i halden. Og shit er for skott, alt må liv i halden løyta. Kæra etter der, og nå tog for kvoiler og i ånden og jammer. Og ned
Lappan og I moin, ja, hon moin, moin. Lappan og I moin, du moin, kæra lampa. Hon moin, moin. Lappan og I moin, ja, hon moin, moin. Lappan og I moin, du moin, kæra lampa. Du moin. Det føles godt, da. Rätt är du, pretty plena prinsessa. Men först du så? Och inte Jamal. Och jag gamla kallar? Gamla kallar? Yes, my ladies. Men, inte bara vanliga gamla kallar. En kraftmycket gamla kallar. Och vi hälsar lamporna. Vi är han gamla kallar som är väl mest. Ja, jag säger mest fall. Du gör från heimen. Så, min kära Jasmin. Du ska just min bror. Och över den nästa sultaner och shamar. Aladdin! Här har jag Aladdin jag får lägga gå. Glöm du bara allt om han. Och inte försvaret för en prinsess, har du? Och en lampa som man ger i ljus. Men så kan bröta lösens kaos. Och till lampiante. Framman för den här tusande. Låt inte munna gå! Stocka munner blå, skitteblå. Aladdin, så annorlunda ut. Da var brillor. Wow! Se mig en annan twist. Så ska jag se hur stå inte. Ja, och det är Jamal. Jamal. Vad är det kallat för? Jamal, nej? Ja, och jag lagt den nu. Ja, det är så så. Och nu ska det köra som jag säger. Ja, det är bra. Min kära Jasmin, du ska köra min bror. Jag får alltid en lugna köpta sig där, och alltid en lugna. Alltid en lugna. Det var så trevligt, ja. Kanske om vi flyttar till omkring särskilt du allt vi under i oss. Aladdin är mätt där. Inte Aladdin! Men reist inte Aladdin gå. Han kan inte göra mer. Ta igen, för landet där. Flis och hälsa borsta. Tillståndarna vi må locka. Siva nej. Aladdin! Ta en sultaners här, av borten Harvin. För han har byxla Aladdin. Ta vi så gott, jag vill hans skål. Du har inte det! Till Marocko! Siva nej. Nej! Jag känner! Men vad är det jag gör? Scary shit, måste jag. Här kollar vi. Det är bandet de stockar dig upp. Det är bandet. Så, att jag vänster. Jag har ett svör. Nu, inte detta. Eller som tyskaren säger, keine Angst! Hej! Orgen! Var? Det är som en vi, vad är hon? Hon är Harven! Han spår inte vad det är. Här var tatt nu, det sker. Hon spelar till? Här står kurs Hokus Pokus i Amsterdam. Hokus Pokus? Ja. Ja, jag vill gärna kalla det på spel. Det så ett helt till att det gärna kalla det. Just me? Vi får inte köra natten. Bolchen. Men kära är inte detta. Det spelar. Aladdin, det är Aladdin shit. Aladdin shit, Aladdin det heter. Ja, jag vet det. Pastor. Kanske det han som är gamla kallar. Ha? Och då var det? Eller som tyskaren säger, riktigt! Baby, som man frågar hur stor som tar. Ja, det är inte. Det måste inte tro så ska nog från där att det. Det ser ut som jag maler väg. Oj, det är så bolchna.
Men det mest døttemuna, det klarer jeg ikke. Gjør meg attor, alle for så med om det her med det. Og du gåast det. Enda som du skal si om en her. Så da sier det en kjaffe for det som vi. Som er ferdig, så skal det jo. Han en god dronker. Han väl en god dronker. Det passar. Han vet ångorna för. Jeg har tala. Tenk, fyllt jeg meg med samma i. Allt dø! Säg upp! Och så då med. Kan du rätta detta för? Nei, men noen med støtt på noe flyr. Allt dø! Lätt ikke det. Det är smutsigt. Det är allt också gassla. Jag maler faktiskt inte alla. Han vill leva i händerna lunch. Ja. När du är färdig ska nog med dagen sen. Ali, det sagt i Ali møtta te. Men nu du vår skuffa med. Kväsuren lycklar du tärin. Fra kjømøyne til forsvinn. Er det nu? Jeg skal bare toppa. Jeg slutter høtten hoppa. Gævur kjære konger. Jeg sjå jeg går gjennom. Leisa, frujan gjeru tu menu. Oj, skade skufane. Doji oj oj. Så kan vi lad vi leisa. Ungarna har stått lite. Ett land som du ska se. Onkel lycklig. Jeg var ikke nok i at jeg hadde omvendt min søster som først er meg. Hvis jeg får jeg spiller alt fra ja. Det ska vara klart. Ja. Jeg ser jeg skuffer av. Ser jeg skuffer av. Har du sa? Det har varit morgna. Var det sen jag mal? Jag hundar i hand med kvärt och lappne. Kommer vi få finna processen. Aladdin? Hur ska han vilja klara det? Bort ju inte med vidja det var löfton. Sitt du för jag vill fölkalivet och i sådana sömse som hans här kommande bror. Men jag vill inte giftas med någon. Vi får så tjack. Vi vill som höj. Som käntas. Det bästa man som jag tycker det. Jasmin. Vi måste klandras med våra systrar. Det är en slanken syster. Jag kastar slanka. Jag malkas med gantarna. Han är öde för den gantarkaffe. Den bästa av ödlån. Och tog jag det till att jag gör som man säger. Men det är färdigt att giftas med någon. Vad ska vi göra? Det sker. Vad ska vi göra? Vi måste göra först. Jamal ska stanna till svartspel Aladdin. Aladdin? Ha! Hur räppar det Johanne? Han är alldeles till tjockare med till Moira. Vad menar du vid du bikt? Ha? En bikt? Har du hållit till en taste? Tjänaste kvinna? Get alive? Oh my god, vad ska du göra? Jag får inte tjuckare av oss. Jag vet inte, men det är bara att det är färdigt inte att giftas med. Vem blir mannen som Jamal? Så där låter mig! Du spelar inte!
Det är inte så jag vet här allting. Aladdin? Det är han. Hur ska jag komma ner? Det är styrt hos mig. Jag tar det så sätt. Här lampa. Omskilt Aladdin, det är allt omskilt. Så jag ska ta vinna en mycket lampa. Gott så länge kommer på jobb. Och gott så länge här. Jamal, han kommer ju kvar i Aladdin. Ska jag inte till Aladdin? Kom till vi med dem med. Du måste göra det hit. Så kött som att göra. Ordnar. Ja. Får jag lampa så nu? Jag måste ha en massa chanser. Men vad händer då? Jag kan få spela om man kan göra något som gava. Jag får känna ricka. Han får bli elegant så här mot. Sistans är väldigt gärna. Hon säger att hon boxar det väl hemma gör det apelsinjuice och vem gör något glas. Apelsinjuice? Ja, hemma gör det. Vad är det? Självande! Tusen tack för Simbat. Simbat? Ja, det är så gammal chaufför känner jag redan. Han var ett möjligt snällt sexy. Det visste hända på komma eller göra det. Aladdin? Ska jag rätta? Hetta är kallat splish. En av de största bilderna så. Karlsson i glaset skulle du se ner på det man snuppar lampan fram. Jag måste få rycka. Han kommer då. Tack för att jag hade den. Karlsson i glaset. Jag ska fram mig. Jag vet inte. Jag ska fram mig. Jag ska bänka. Jag springer på efter. När de får fri så är det omvåxa stövna. Jag slutar upp till dina. Jag har svart här på måndag. Det är väl så själv. Jag sa inte. Och eftersom man diskuterar börjar som ett lackna ska jag lägga att vi kommer med. Det är det tacksamma för det. Vi giftas i morgon. Så är han för att därför shamar. Här är för att ta trådarna och är sultaner. Sista väljer gärna. Säkert de så är det väl hemma av sitt. Ska du köklas? Jo tack. Men drömmar ser jag väl att det lär sig kött. Att Aladdin nästa kunde vinna mer. Aladdin. Han har ju forskningar till. Var det inte ta som han? Den hade folk som flakterna kört. Då är det att du kom så kött förnuft. Lär mig på skalan för det. Jag ser flakter. Skål för det, nödja sultanen. Nu ska vi så lägga. Teenager. Aladdin vinner då. Det kan vi sitta där. Skriver det som behoj. Var det precis snabbt? Det är väl lappen jag känner. Vill det vara höj? Det känner Ja, men också Jamal och systern så. Så det är inte. One for the money, two for the show. Till get ready, go, can go in back. Better get some more. Yummy bear, there's some more. One for the money, two for the show. Till get ready, go, can go in back. Better get some more. Yummy bear, there's some more. Oh, you can go. One for the money, two for the show.
Jeg vil ikke gå ved færre med Shamar. Jeg vil færre med Shamar. Åh, det er Shamar! Aladdin, brødene til sendt meg. Passa deg. Kærløyte, jeg tar og jeg bjør. Kærløyte, av veg og grønn i skjøn. Røkka kanskje deg. Kærløyte, han er våpen deg. Ja, det er så bare som Fuglfjarða. Aladdin! Bortje! Det er så en driver. Ja, men så är vi faktiskt att det. Man kan faktiskt bara vara. Wow! Britt då? Jag käkar mig. Aladdin, jag hade fyrtjockat lite här. Jag fanns på det shit, ja? Ja, och då ska jag ta upp lite skal fram mig. Så inte jag mer. Så inte jag mer att du ska jag flyga. Jag ska inte. Ja, jag flyger. Du vill inte taxa inte jag går upp. Men det ska vara flyga. Är du gott där? Vi tojnas. Så lampa kärlek vid långt. Men jag har sagt att se vad minne jag var. Kära Lima, lampan är här. Fär du fram för att störa dig, så får jag alltså ont dig här känna. Hjälp mig! De har aldrig rätt mig! Hjälp mig! Jag säger hej! Hej! Okej. Hej, hurrigan. Det står en fisk på det. Är det officiellt gamla katter? Men vad ska jag vara för det nu? Tingenissen. Det där som stannar du Shamar. Stå ifrån. Lägg armarna upp och inte jack på in år. Jamal. Färre. Och i Fox. Gärde! Alina! Hjälp mig!
hjertet, og kærlighet funnet helt i sammen. Dette må jeg Jasmin, funnet seg mannen Aladdin, og tror at Tesla skiftes, men nå gjørs først til Oslo.